Välkommen till ny vlogg med mig, Pistavan. Jag är inne på Drottninggatan för att jag ska jobba idag. Idag är det lördag, ifall det är någon som undrar när jag spelar in det. Och här borta har ni mitt underbara jobb på Buttericks, om ni inte visste det. Idag ska jag ha på mig en rolig hatt, stå i kassan, vara allmänt glad och allting sånt som man ska vara. Men det är en sak som jag ska visa er som är ganska ball. Jag har skyltat om till sommarskyltningen och vänta, det kommer, kolla. Hur kul är inte det? Så jävla coolt. Right, vi ses om en liten stund. Kolla här ute, vi har fidget spinners. Ja, vad tycker ni? Ska man köra i grönt hår eller? Ha, det är... I'm Spider-Man. Bacon. Spider-bacon. Läskigaste djuret i hela världen. Nu är det dags att trycka i sig lite mat. Jag har gjort lite härlig, god, underbar korv. Strågarna för på scen. Men det är det faktiskt inte. Det är makaroner och falukorv. Men gott ska det bli. Se vad jag lyckats bygga. Alltså jag har hittat mitt nya kalla i livet. Det är att se ut så här. Sa den där underklädesfansken som du hittade och håller upp honom? Ja, det är okej. Vad tycker ni? Ska jag spara ut det långt hår? Det här passar, det är ju samma som min riktiga hårfärg. Vadå riktiga? Har du inte din riktiga hårfärg på huvudet? Nej, jag har bytat. Oh my god. Hemma nu från jobbet i alla fall. Nu vet jag inte om det händer så mycket mer. Jag tänkte gå live och sända lite livestreaming gaming. Om ni missade detta så är det för att jag hamnar på min gamingkanal som heter Pistafan Game. Länkar och sånt till det finns här under beskrivningen. Vad tyckte ni om hela konceptet med lite mobilbloggandes? Har det sett okej ut? Ska jag fortsätta? Ska jag göra det med min vanliga kamera igen? Det kommer ta lite tag att vänja mig vid att se att kameran är ju liksom i kanten av telefonen. Men man vill ju hela tiden typ titta på sig själv. Man bara sitter och stirrar så här bort i tomma intet. Vilket ju är dumt. Jag är inte heller säker på hur kvaliteten är när det gäller liksom frontkameran versus backkameran. För att de har ju olika upplösning som vanligt på mobilkameror. Så vi får se om vi fortsätter med detta. Eller så gör vi inte det. Jag har även en sån här, vad heter det? En sån sticka. Selfie stick. Som jag skulle kunna använda så att jag får kameran lite längre bort från mig. För att det känns som att den är lite för nära just nu. Men vi ses i nästa video i alla fall. Ni får det bra. Och så ses vi på internet. För det är där vi hänger.